Shoulders bland It's Your Girlfriend Blondie. Ikväll är torsdag så vi är tillbaka med våra fantastiska Julia, helt underbara panel. Ikväll så ställer vi en liten tuffare fråga. Vad är ett perfekt förhållande? Om det nu finns någonting som är perfekt, vad tycker panelen? Är det sex? Är det singellivet? Personligen så kanske jag kan tycka att ett perfekt förhållande är att vara singel. Men hej, kanske inte alla som håller med. Hur som helst. Och panelen tyckte om, vad är ett perfekt förhållande i det här? Ett perfekt förhållande för mig skulle definitivt vara att, ja, men just att man kan vara ärliga liksom, med varandra. Man visar den respekten och den närheten och kärleken. Man lyssnar. Mm. Det var en jättefin fråga. För mig är ett perfekt förhållande någon som man känner sig väldigt trygg med. Där man kan vara sig själv. Bra kommunikation. Tillit. Att man ger och tar ömsesidigt. Inga svartsjukespel, inga intriger. Utan att man är liksom bästa vänner och kommunicerar och respekterar varandra. Det är en... Man kan vara ifrån varandra. När man hinner sakna varandra. Och när man är med varandra så är man med varandra. Inte någon annan. För mig är ett perfekt förhållande när man inte blir för fast vid varandra. Man kan göra saker alltså för sig själva. Men samtidigt även göra mycket upp och ha roligt. Men inte det här att den ena blir sur om den andra vill göra något själv. Eller så tycker jag det är viktigt med att man är spontan. Att man helt plötsligt, alltså man kanske sitter hemma och kollar film och säger plötsligt nej men nu gör man något annat. Och så drar man iväg någonstans eller... åker till ett annat land eller vad som helst. Det måste vara spontant bara. Perfekt förhållande. Det beror på vad man tänker är perfekt. Att man aldrig bråkar. Det tänker jag, nej. Det, då, om man inte bråkar så är det någonting som inte riktigt stämmer tycker jag. För att jag tycker att man ska vara lite oenig för att utvecklas vidare. Men perfekt förhållande är att man aldrig ger upp på varandra. Att man gör allt man kan för att liksom stay together. Jag är inte så stor fan av ord. Jag är mer stor fan av handlingar. För mig, man behöver inte säga vad man tycker om en. Eller vad man känner för en. Det räcker att man visar det. Så en perfekt förhållande för mig är när det är fullt med handlingar. Och inte bara massa skitsnack. Det är perfekt för mig. Ett perfekt förhållande är väl egentligen bra sex. Alltså från grunden. Det har väldigt mycket med själva förhållandet att göra. Alltså hur man känner och hur man hanterar saker runt omkring. Sen så tycker jag nog att, att man finns för varandra. Liksom. De här små grejerna. Att man bara säger att man tycker om varandra. Att man liksom pussas ofta. Sådana grejer. Att man gör saker tillsammans. Att man liksom, känner sig glad med den personen. Ett perfekt förhållande är när ett enkelt förhållande typ. Där man litar på varandra, man är ärlig. Och man, alltså man ser alltid sanningen och man litar på varandra och låter den vara med vänner utan att behöva ringa och fråga hela tiden vart man är. Alltså det finns svartsjuka och svartsjuka. Det finns svartsjuka till en extrem nivå och det finns en svartsjuka bara att man kanske vill veta vad personen gör. Men man behöver liksom inte ringa var tredje sekund och fråga liksom vad personen är. Finns det? Ett perfekt förhållande. Alltså det finns inget som heter perfekt förhållande enligt mig. För alltså man har ju liksom som beredalvarna upp och ner i ett förhållande. Men ett perfekt förhållande det är att man mår bra tillsammans. Låter varandra göra sina hobbies. Man behöver inte alltid vara tillsammans och sånt och göra saker ihop typ. Att man har lite så här att man kan ha lite space från varandra och så. Men perfekt fanns inte. Det är det så. Jag tror inte att det finns ett perfekt förhållande eftersom att ingenting är perfekt. Men det som skulle kunna närma sig till det skulle vara två par som har sjukt roligt ihop, är lojala, ärliga och delar på något sätt ihop. Nå, vad tyckte du om kvällens tema? Vad är ett perfekt förhållande för dig? Är det när man får vara i fred? Eller är det när det är mycket sex? Eller är det en balans? Hur som helst, du får jättegärna skriva
och lämna en kommentar vad just du personligen tycker är ett perfekt förhållande. Om du nu anser dig själv att tycka att det finns någonting som heter så. Och ge oss en thumbs up, subscribe så ni får följa med oss i nästa vecka. Så kommer vi snacka om vad det sjukaste stället du har sex på.